oneman20voices.com. Hello Queens and Kings of Los Interwebos, Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar och en livestream som spelas in den 25 april 2017 och klockan är 10:37. Oavsett om du ser det här live eller i efterhand så hoppas du mår bra. Jag ska byta till fullskärm och då kommer det bli lite tyst och sen så blir det ljud igen, plopp, för det här spelet hanterar inte fönsterläge så himla bra. Hoppas du mår bra, som sagt. Och vi är tillbaka i Everything, som jag spelade lite igår. Det finns första avsnittet kan vara värt att titta på när jag förklarar lite mer om vad det här är för någonting. Så kika på det här på YouTube. Du har förmodligen redan sett ett kort i rutan här ovanför om du tittar på det här i efterhand. Jag har också då kommit fram till dock att det är mycket enklare att kontrollera med handkontroll. Det finns ju till PlayStation 4 och PC det här, och mus och tangentbord blev jag inte riktigt vän med i det här spelet. Så handkontroll är det. Och vill du joina live-sessionen och chatta så gör du det via Discord. Länken till den, det är den chatten du ser i rutan. Länken till det hittar du i beskrivningen på YouTube. Så ja, vi är ute i universum. Och jag börjar få lite häng på vad jag kan göra i alla fall. Undrar om jag kan gå ännu högre. Och det är någon som har frågat, vad är everything? Ja, det är väl typ allt. Nu kan vi se. Your planetary system. Kan jag descend? Okej, vad blir vi då? Wow! Till en sol. Det är väl någon slags interaktiv upplevelse för att få ge en chans att förstå hur allt funkar. Och hänger ihop kanske? Jag måste passa på att tacka en följare som kommenterade häromdagen. Häromdagen när du ser det i efterhand. Idag var det egentligen. Kan jag gå ner på den här planeten? Det skulle jag vilja. Jag kan inte göra det ännu. Ring planet. Jo, titta. Descend. Holy! Jag är ett isflak. Simon. Som skrev och tackade för att mina Aurora Borealis! Eller beroende på vad vi är, om vi är på södra halvklotet så är det Aurora Australis, eller hur? Aurora, jag kommer alltid komma ihåg Aurora Borealis efter Simpsons-sketchen när Principal Skinner skyller på, det är typ en person som tittar på det här som kommer ihåg den här. Som Principal Skinner skyller på norrsken i köket. Aurora Borealis. Fast han låter med Simpsons, Bart, Aurora Borealis. Men... där kommer jag att komma ihåg Aurora Borealis. Och Aurora Australis är norrsken, eller södersken då, på södra halvklotet, om jag har förstått det rätt. Nej, Simon skrev och tackade för att mina videos har hjälpt honom genom en utmattningsdepression. Och jag blev så himla glad av att höra att det här dravlet kan hjälpa både unga och gamla. Alltså jag är väl med, och det är därför det är många som tjatar på sig. Men visa ditt ansikte, ha facecam. Det är inte därför jag gör de här videorna. Mitt face kommer att vara ruttet och dött om 50-60 år. Det är liksom, och det här spelet visar ju det också. Allting fortsätter. Molekylerna som bygger mig kommer finnas för alltid. De har funnits lång tid innan jag var i den här, ja vad det nu är, hudpåsen så fylld med organ. Så att hela den biten är liksom ett mänskligt liv är någon slags sidnotering i det stora hela. Men frågan är ju fortfarande viktig, vad kan jag göra under tiden jag är här? Och för mig så är det att, kan jag få någon att skratta idag? Kan jag få någon att le och bara bli påmind om att jag är en ganska skön människa, eller jag är värd att må bra, eller det finns anledning att gå upp på morgonen och se solen skina. Så har jag gjort någonting bra. Jag som Hedlund, eller som Christian som jag är en sidnotis. Det viktiga är att någonting skedde och någon fick må bra, och sen så kan vi röra oss därifrån. Det är lite så jag tänker. Vad är det här? En ny inläsning. What I would call a kind of a basic problem we've got to go through first
is to understand that there are no such things as things. That is to say, separate things. That is only a way of talking. If you can understand this, you're going to have no further problems. I once asked a group of high school children, what do you mean by a thing? And first of all, they gave me all sorts of synonyms. They said it's an object, which is simply another word for a thing. It doesn't tell you anything about what you mean by a thing. Finally, a very smart girl who was in the group said a thing is a noun. And she was quite right. A noun isn't a part of nature, it's a part of speech. There are no nouns in the physical world. There are no separate things in the physical world either. See, the physical world is wiggle. The clouds, mountains, trees, people are all wiggle. And only when human beings get working at things, they build buildings in straight lines and try and make out that the world isn't really wiggly. But here are we sitting in this room all built on straight lines, but each one of us is as wiggly as all get out. Jag måste faktiskt byta så jag kan se chatten. Det gör inte jag nu. Sorry, så det blir lite tyst här i 2 sekunder. Hedlund spelar chatten på Discord. Där! Jag tycker att det är intressant. Och med tanke på att Alan Watts dog 1973. Så när han säger att saker och ting är wiggly, så kan man ju faktiskt dra en parallell till strängteorin om att vi alla är saker som vibrerar. Allting är energi. Jag har faktiskt läst att en av de senaste teorierna om varför liv uppstått i det här universumet är att om allting är ju energi, det kan vi vara överens om. Oj, där är en val! Eller något. Jag såg någonting, jag måste se. Vad fan tog den vägen? Där! Ja! Så är ju det sant också, för om vi bara är strängar som vibrerar så är ju vi verkligen wiggly. You are blue whale. Open fish category, men blåval är väl ingen fisk? Det är enda eller fisk inom kaninöron. Ljudet jag kan göra. Jag tror jag har gjort det faktiskt i någon tecknad film. Är det killer whales? Jag vill bli en killer whale. Hä? Jo! Det måste vara en killer whale. Världens sötaste. Kom igen, killer whales. Jag måste ju få bli en delfin, det är ju mitt nya uppdrag. Så. Ska vi göra en till? Orca! Då är vi det. Orca är det finare ordet för killer whale. Nu ska vi göra vi dansar och så gör vi en liten killer whale. Sa min lilla syster när hon var liten, när man frågade henne: vad ska du bli när du blir stor? Jag ska bli en späckhuggare. Jättegulligt. Okej, nu blir det en liten babyspäckhuggare om jag har gjort rätt. Hurray! Apropå konstiga ljud jag har gjort i dubb. Jag blev... vad kan man göra med det? Jäklar! Jaha! Ja, varför inte? En inkontinent blev jag. Där är ett... Getting hold of the wiggly world. Nu då. Now then, when you want to get control of something that wiggles, it's pretty difficult, isn't it? You try and pick up a fish in your hands, and the fish is wiggly and it slips out. What do you do to get hold of the fish? You use a net. And so the net is the basic thing we have for getting hold of the wiggly world. A net is something regular. And I can number the holes in a net. So many holes up, so many holes across. And if I can number these holes, I can count exactly where each wiggle is in terms of a hole in that net. But in order to do that, I've got to break up the wiggle into bits.
And I've got to call this a specific bit, and this the next bit of the wiggle, and this the next bit, and this the next bit of the wiggle. And so these bits are things which I mark out in order to talk about the wiggle, in order to measure it, and therefore in order to control it. But in nature, in fact, in the physical world, the wiggle isn't bitted. So the world doesn't come thing. You and I are all as much continuous with the physical universe as a wave is continuous with the ocean. The ocean waves, and the universe peoples. And as the wave, I wave at you and say, you. The world is waving at me with you. And saying, hi, I'm here. But the way we feel and sense our existence, being based on a myth that we are made, that we are parts, that we are things, our consciousness has been influenced so that each one of us does not feel that. We feel we have been hypnotized, literally hypnotized, by social convention into feeling and sensing that we exist only inside our skins. That we are not the original bang, but just something out on the end of it. And therefore we are scared stiff. Because my wave is going to disappear. And I'm going to die. And that would be awful. Jag tror att man måste vara på ett speciellt typ av... Jag förstår om du sitter och tittar på det här liksom lite slötitta medan du gör någonting annat. Man måste vara på ett speciellt typ av humör för att spela Everything. Jag tror att man måste vara på ett speciellt typ av humör för att titta på Everything. Men när man är i det humöret så tror jag att det kan vara rent magiskt. För jag upplever det så. I alla fall. Just nu. Jo, men med energi. Om allting är energi, allting är rörelse och värme och allting, bara energi. Så finns det en teori om att liv är ett resultat av att det är det bästa sättet att konservera energi. Att inte slösa bort det. Genom att till exempel förbränna det likt genom gas i en sol eller vad det nu kan vara. Och på det sättet så är det väl, även om mänskligt, om man tittar på en människas liv. Sorry, kan inte chatta, jag måste gå på toaletten. Vad var det som pratade? En mussla. Så även om vårt liv är, vi säger att om man har turen, det är inte alla, men om man har turen att bli 85, så är det verkligen en fjärt i havet när det handlar om tid. Om vi tänker då på att jorden på åldern, åldern på jorden, och jorden på åldern, åldern på jorden, åldern på universum. Men det är fortfarande ett bättre sätt att konservera energi, för att det stannar i samma form under en längre tid inom citationstecken. Det är en teori. Men så jag har inte alla ins and outs på det. Men du förstår att det finns en tanke där. Jag ska jaga fisken. Tankar är friktionen mellan saker och andra saker. Tankar skulle aldrig existera om allting trodde att de var samma sak. Så när du går omkring och lyssnar på saker så kommer deras tankar göra intryck på ditt sinne. När du går ut för att uppleva livet så kommer du ha dina egna tankar. Och de kommer reflektera det som du har lyssnat och absorberat. Prova att tänka. Bara försök inte ta det så seriöst. Intressant. Alan Watts sa i en föreläsning som jag lyssnade på, så sa han: tänkande är bra. A good servant, a bad master. För det är så lätt att man börjar tänka för mycket. You are a fluke. You are a separate event. And you run from the maternity ward to the crematorium, and that's it, baby.
Now, why does anybody think that way? There's no reason to, because it isn't even scientific. It's just a myth. And it's invented by people who wanted to feel a certain way. They want to play a certain game. Camus said there is only really one serious philosophical question, which is whether or not to commit suicide. Should you or not commit suicide? This is a good question. Why go on? And you only go on if the game is worth the candle. Now, the universe has been going on for an incredible long time. And so, really, a satisfactory theory of the universe has to be one that's worth betting on. That's seems to me, absolutely elementary common sense. If you make a theory of the universe which isn't worth betting on, why bother? Just commit suicide. But if you want to go on playing the game, you've got to have an optimal theory for playing the game. En intressant fråga det där. Alltså det är en svår fråga. Fast egentligen inte. Eller? Jag förstår ju vad han menar. Och jag med... kan vi gå ännu lägre? Ah! Holy crap! Wow, vad är jag för någonting? Jag tror jag är någon form av molekyl. Eller är jag en sträng? Eller en atom? You are convex stellated polyhedron. Jag har ingen aning. Med andra ord. Jag har ingen aning om vad jag är för någonting. Vad är det här då? Jag skulle kunna vara en atom, för med tanke på hur atomer vill få lära oss i skolan om hur de ser ut. Det är ju ganska felaktig beskrivning. Åh! Det här skulle kunna vara en atom. You are sphere. Okej. Okay. Jag går tillbaka till den här. Och försöker hitta den här tankebubblan. Det är så känsligt i vårt samhälle att prata om självmord. Men det är ju ett faktum att det finns. Och länge var det ju sa man alltid att man ska inte prata om självmord, för det tvingar människor, eller får människor att tänka på självmord och begå självmord. Det har ju visat sig sen att så inte är fallet. Att prata om det hjälper för att man tar bort skammen. Jag bevittnade ju ett självmord i slutet på förra året. Du vet, om du följer mig i sociala medier. Kan jag gå ännu lägre? Frågar jag mig då samtidigt. Något det. Jag skrev om det, men det var i princip en tjej som satt på en brokant i Stockholm här när jag var på väg till jobbet, och jag gick fram och frågade hur det var med henne, för att jag undrade. Hon såg... Oj! Jag är tillbaka ute i galaxen kanske. Allting börjar om från början. Och sen när jag gick fram och pratade med henne lite grann, så hoppade hon från bron framför ögonen på mig. Och jag har pratat om det i min föreläsning. Jag har skrivit lite om det. Och det var skitjobbigt. Samtidigt som jag inser att jag kunde inte göra någonting. Jag är inte en pusselbit i hennes liv överhuvudtaget. Jag råkade vara där och då. Men det fick mig att vilja prata om det på ett annat sätt. För att jag kanske inte kunde finnas där för henne. Men att kunna i såna här videos till exempel prata om psykisk ohälsa, hur vi mår, vad meningen med livet. Att kunna prata om det och finnas där. För det har redan dykt upp folk i Discord-chatten som mår dåligt. Och där det finns en möjlighet att bara prata om det. För det är vad jag kan göra utav den upplevelsen, att jag bevittnade det här. För jag kan inte rädda allihopa, men jag kan finnas där kanske, eller kan i alla fall öppna upp ett forum så vi pratar om det. Och i och med att vi pratar om det så försvinner lite av skammen, för alla människor mår dåligt. Det tycker jag är ganska klart och tydligt om man tittar ett kommentarsfält på YouTube. Behovet av att slå på andra som inte tycker att
ett spel är bra eller att ett grafikkort inte är av rätt märke. Det behovet tror jag bottnar i att vi inte riktigt mår bra. Och jag går tillbaka till att jag förstår ju att det blir så här, jag hoppas det inte framstår som att jag gör en video här för att titta på mig, titta på min video överhuvudtaget för jag är så bra. Det spelar ingen fucking jävla roll överhuvudtaget. Ursäkta språket, men jag är inte lösningen, men jag kan på något sätt, i och med att jag har människor som följer mig, så kanske jag på något sätt har verktyg att skapa ett forum där vi kan prata om det på ett bättre sätt. Och det är enda skillnaden jag kan göra. Jag är inte någon pusselbit i det här mer än att jag kan skapa det, men jag är inte lösningen. Tillsammans gör vi någonting. Och jag har möjligheten att öppna upp ett forum för det. Kan jag gå neråt i det här nu, tänker jag? Vad är det här? Så att jag tror mycket mer på att prata om det. Prata om psykisk ohälsa. Det är okej att må dåligt. Bara medveten om att när det blir dig övermäktigt, när ingenting känns roligt längre, när det känns som att enda utvägen är att få slut på det, så finns det hjälp att få. Jag har inte mått så dåligt att jag har varit där, men jag har mått väldigt dåligt. Som den tiden då jag har berättat om det förut, men när jag gick igenom separationen från min familj, när jag var kände mig tvungen att göra valet att nej, men jag vill inte ha det här med alkoholmissbruk till exempel i min närhet längre. Då, så långt ner har jag nog aldrig varit. Men med det sagt så var jag aldrig på randen av att känna att det inte fanns någon mening med något. Men om du hamnar där någon gång, oavsett hur dåligt du än mår, så var medveten om att du kan prata om det. Det är okej. Du behöver inte skämmas överhuvudtaget. Det är fullständigt normalt. Och är det så att det blir övermäktigt, så finns det hjälp att få. Det finns hjälp att få. If there is any such thing at all as intelligence and love and beauty, well, you found it in other people. In other words, it exists in us as human beings. And as I said, if it is there in us, it is symptomatic of the scheme of things. We are as symptomatic of the scheme of things as the apples are symptomatic of the apple tree or the rose of the rose bush. The earth is not a big rock infested with living organisms, any more than your skeleton is bones infested with cells. The earth is geological, yes, but this geological entity grows people. And our existence on the earth is a symptom of the solar system and its balances, as much as the solar system in turn is a symptom of our galaxy. And our galaxy in its turn is a symptom of the whole company of galaxies. Goodness only knows what that's in. Jag tror jag älskar det här spelet. För jag älskar att tänka på sånt där. Det gör jag ju jag gör det varje dag i form av meditation. Innan jag ställde mig här och spelade det här så körde jag 45 minuter. Det är någonting som jag hoppas kunna lära mina barn, om jag har turen att få några till exempel. Att våga spendera tid i tystnad med den egna tanken. Jag tror att det är viktigt. Vi spenderar allt för mycket tid med att lyssna på vad andra säger, vad andra gör, vad andra tycker. Att spendera bara några minuter om dagen med att lyssna på vad du själv känner, tycker och gör, tror jag är viktigt. Och det är någonting som vi verkligen kan lära oss. Det här ser ut som en supernova eller någonting i den stilen. Kan jag komma till den där? Vad är jag för något? Där borta är någonting.
Och jag förstår, du får hemskt gärna, om du tittar på den här i efterhand och känner sig, om det uppstår någon tanke, så får du hemskt gärna kommentera. Du kan kommentera i chatten också om du kollar live. Men jag tror att det, som sagt, jag tror att du måste vara på ett speciellt humör för att... en pulsar var jag. Eller pulsar, jag vet faktiskt inte vad det heter på svenska. När jag läser sån här astrologi och sånt, så gör jag det ofta på engelska. Så att jag tappar de svenska orden eller terminologin, vilket är lite synd. Nej, jag vill neråt. Här uppåt gick. Oj, en galax kan jag bli. Då skapar vi en till galax, tycker jag. Men jag tror att om du är som jag, som tycker om så här, då och då tänka på såna här saker utan att du får huvudvärk, så kan den här typen av spel vara fantastisk. Och bara sätta sig ner med en stund. För att få lite, alltså det går ju aldrig att få... Vänta, join with some things of same category with... Jaha. Kan jag göra det? Vad händer? Similar, same. Vad händer? Hängde som mitt spel? What is going on? Jag tror att det hängde sig. Ja, det gjorde det ju verkligen. Då gör vi så här. Du ska få någonting att titta på. Jag vet inte om jag har någonting att visa det överhuvudtaget faktiskt. Jag kan göra så här. Så. Och så. Och så tar vi bort så här. Plopp. Så får du se att det hängde sig. Blonk! Tråkig synd. Så avslutar man en stream då. Plomp! Ja, då kör vi någonting annat. Kanske 38 fortsätter köra Planet Coaster. Men det blir i nästa stream i så fall. Det blev väl lagom flummigt. Jag gillar det. Jag gillar det mycket. Jag vet inte. Som sagt, alla två som tittar på den här streamen och tyckte det var intressant. Tack för att du gjorde det. Det finns som sagt ett första avsnitt av Everything också på min kanal. Det lär dyka upp i slutkortet här på den här videon. Men oavsett om du tittade live eller i efterhand, så tack så mycket för att du gjorde det. Var rädd om dig. Kom ihåg att du är unik i universum. Och var rädd om människorna runt omkring dig också. Det finns ingen garanti att de är där imorgon. Tyvärr. Jag önskar att det fanns en garanti, men så funkar inte det här universumet. Så har du någon nära dig nu i detta ögonblick som du bryr dig mycket om, säg det till personen. Och så är du rädd om det, och så kanske vi ses i en video framöver. Må så jättegott. Tack och tjong.